Nu har vi börjat. Is you mad? Is you mad? Are you totally? Vad du pruttar och du på mig, din jävla trolle. Här kommer kanonerna. Shit, ja, jag klarar mig. Skarpenjan. Nej, drömmål. Oh, ja! Nu är du död. Hej då, idiot. Hej, Dr. Mugg. Herr Rumplund. Det är du. Hej då, du är helt död. Ja, Max! I'm the winner! I guess.